Hej mina kamrater. Hoppas ni har det bra trots värmen som verkar dra in. Min lägenhet är pissvarm just nu. Men jag har gett fläkten till katterna så de har ett hörn där de kan kyla av sig i alla fall. För att jag det sket han i dock. Han valde att göra något annat. Vi ska börja med en grej. Innan vi går över på konstiga snubbar som säger konstiga grejer. Så måste vi prata lite om Sverigedemokraterna och vad de håller på med. Jag ska tvätta av glasögonen. Jag kanske får ta av med dem. Men det svettas så jävla mycket ändå. Så man... Det här är någonting jag skulle kalla att det här är en call to action. Som man säger i teorin. Det de gör nu, den här tweeten det är bara säg till sina fotsoldater vilka som är fritt byte. Och det är vi. Eller många av oss. Socialister. Bland annat. Så det är gött. Hej, skogsanarkisten. Nej, men det är gött att huvudkonto för Sverigedemokraterna sitter och gör call to action helt enkelt. Jag tror inte att tidningarna kommer ta upp det här. Det borde de ju givetvis göra kanske. Men en ganska klassisk fascistisk strategi. Fan, jag skiter i de här jävlarna. Jag bara svettar in ner dem ändå så det är skitsamma. Tänkte bara att jag skulle visa det först innan vi går vidare med allt annat som vi ska. Sörj inte att organisera antifascistiskt. Ja, den enda jag uppmanar är alla som är aktiva antifascister på något sätt. Det är att låsa dörrar, kamrater. För nu blir det åka av. Ja, men ska vi in på dagens ämne då. Jag har i vanlig ordning hittat en snubbe. Hans kanal heter Sverige. Twitter där borta. Så. Jag tror han är islänning. Egentligen. Han säljer kurser. Vi ska kolla lite på de här grejerna. Ska vi göra. Men det är klart att det är en scammer på alla sätt och vis. Det är en guru som alla andra. Jag har valt att kalla honom Omega Man. För han skiljer sig lite från Alpha Males och från Sigma Males. Och, ni kommer se varför. Så vad är det här för jävla galning då? Tänker ni? Vi ska gå in på det. Jag tänkte att vi går in och testkollar på en video. Se vad vi tycker. Jag kanske har fel. Brukar inte ha det. Men jag kanske har fel. Först jag ser there is no hope. Okej. Jag tror inte jag kommer ha fel. Men vi kör väl... han äter rått kött, gör han ju.
Han hatar veganer. A Woman's Purpose tror jag nog vi kollar på. I see a lot of videos for women on YouTube on how to get a so-called hourglass body, wider hips and bigger breasts essentially. They will tell you to work out, do plastic surgery, go on unnatural diets, and so on. All of this is bullshit. There's one solution to all of your problems: pregnancy. The reason you look the way you look is because you did not get pregnant right after you started menstruating. Your menstruation is literally your Okej, så de jag känner ändå som är kvinnor med mens. De fick den ändå när de var runt 12. Så okej, nej, fortsätter lite. Det här verkar vara en jättebra och stabil kille. body, nature, God if you're religious, telling you to have children now. Not doing that is exactly the same as not eating meat and fat when you are hungry. It completely goes against your body's needs and senses, and you will be naturally punished for it. And in this case, you are punished with your looks. Every woman on earth that did not get pregnant when she was supposed to now looks different than she should, which means that most women in Europe and North America don't look the way they are supposed to. Do you understand how big of a deal this is? Almost every woman that walks past you in everyday life doesn't look the way she is naturally supposed to. The looks are one thing, but there's a much bigger problem that most women have no Ja, vad säger man om det där då? Jag har inte ens ord för vad fan det är där. För att vara helt ärlig. Du är inte riktigt kvinna om du inte blir pregante. Nu har de mellan tänderna, förlåt. Men vilken hjärnröta. Ja. Jag tror inte det blir bättre. Får se. clue about. Your body stops growing at around the age of 18. Growth is not only your height, your body goes through a lot of changes, and one of them is that it tightens and stays that way for life. This is a huge problem for women in the West today. You've probably been told all of your life that childbirth is very painful, right? It actually isn't, but it is for most women in the West, and that's because they give birth almost 15 years too late. You have to understand that from nature's perspective, you are seen as a loser, and that's why you will be punished with pain. This is why you have to doesn't look the way she is naturally supposed to. The looks are one thing, but there's a much bigger problem that most women have no clue about. Your body stops growing at around the age of 18. Growth is not only your height, your body goes through a lot of changes, and one of them is that it tightens and stays that way for life. This is a huge problem for women in the West today. You've probably been told all of your life that childbirth is very painful, right? It actually isn't, but it is for most women in the West, and that's because they give birth almost. What is that? Alltså vad är det där för, förlåt jag byter till engelska. Vad är det där för jävla giggle? Alltså det skrattet.
in the West, and that's because they give birth almost 15 years too late. You have to understand that from nature's perspective, you are seen as a loser, and that's why you will be punished with pain. This is why you have to give birth when you are young and flexible. Your hips will widen very easily when giving birth, and you won't have to go through those painful contractions that women who give birth at an unnatural age go through. Your hips will stay that way and make all of your future births just as easy, whereas those women can even risk bleeding to death when they give birth. Again, this is a natural punishment for going against nature. You won't have stretch marks, your breasts will be much bigger, because you will be pregnant while you are going through puberty, which is how it's supposed to be. It will give you an extra boost, so to speak. This is how you actually naturally get an attractive body as a woman. Of course, you have to still eat natural food to be well developed and have an easy birth. You can't eat cookies and pasta and expect to have an easy childbirth, no matter how young you are. Genes obviously also play a role, and some women simply do have different body types. The media teaches women to be promiscuous. The schools teach them to use protection, and the families usually don't even get involved today. They don't have a strong father figure to lead them or to teach them anything. Back in the day, we did not document our birth dates as we do now. Most people didn't know how old they are because naturally... Nu är du inne på mitt territorium, gubben. Nu är du inne på mitt territorium, gubben. Jag måste hämta en tandpetare för jag har någonting med den. Men det han sa här. Det här. Teach them anything. Back in the day, we did not document our birth dates as we do now. Most people didn't know how old they are because... Det stämmer inte. Det bara stämmer inte. Skit i skolan för barn istället. Så här är det ju. Olika trosuppfattningar har givetvis olika syn på när man är vuxen. Så här. Det vet vi om. Och det har vi vetat om länge. Men det betyder inte att man automatiskt gifter bort sina barn vid den första mensen. För även då, tror det eller ej, så älskade folk sina barn. Så man, du vet, skickar inte bara iväg dem. Anledningen till att vi tror att det är så, eller i regel tror att det är så, det är för att vi känner till, du vet, rika människors liv. Och rika människors vara och icke vara i världen är inte samma som liksom det allmänna. Det är inte samma, liksom, de har inte samma liksom, syn på grejer och ting. Och där handlar det ju ofta i alla fall, giftermål och sådana här grejer om att tillskansa sig makt. Men fattiga människor har ingen sån makt att få. Så varför skulle de gifta bort dottern när hon är 12? Förlåt att jag petar i tänderna, men jag har en liten glipa mellan precis 2 tänder som alltid fastnar grejer. Och då är det ju och den felaktiga bilden som vi har haft förut om det här, den bygger givetvis på adeln. För det är adelns berättelser vi har och det är adeln som har skrivit liksom böcker som är källorna vi har. Det här stämmer inte vad vi har fått
fram på hela befolkningen. Någonstans överhuvudtaget, ska jag komma ihåg. Så det gäller inte bara i Sverige. Så det här är bara en lögn. Because naturally it's irrelevant. On the day a girl got her first period is usually when she lost her virginity and got impregnated. Nej. Han får jättegärna visa upp en enda kultur där det är en grej. Det finns, som jag sa, det finns kulturer där adeln har lite extra koll på de här grejerna för att det innebär att man kan gifta bort sina barn. Det är inte en liksom allmän inställning. Nobody cared about her exact age because it didn't matter up until today. I'll give you some examples. In Spain 20 years ago, the age of consent was 12. It was changed. Du vill knulla barn. Det är där du vill. Snacka om att bara släppa på den där masken. Han vill knulla barn. Jag tänker inte kolla upp age of consent-lagarna 20 år sedan i Spanien. Det kan vara väldigt krångligt också. Med typ Katalonien och såna här grejer. Men här säger han ju rakt ut att han vill ligga med barn. Nej, han ställer ju bara frågor. Ja, just det. Förlåt, Follostanne. Han gör bara en Bäckman. Just det. Changed to 16 some years ago. In Italy and Germany, it was also 12 for ages. In Italy, it is 14 now. Not that much has changed there. Det är intressant. Tidsbegreppet for ages är intressant. Framförallt om man pratar typ Tyskland och Italien, som är två länder som fan inte var länder inom typ kanske 1800-talet. In Canada, up until 2008, it was also 14. Artificial marriages with a contract usually happen between the ages of 9 and 12, all around. Okej, Skogsanarkisten, så här. Han börjar argumentera för det här med att gifta bort folk med att age of consent i Spanien för 20 år sedan var 12 år. On the earth. A bit over 100 years ago, the age of consent in the United States was 7 to 12 years, depending on the state. In 1920, after World War I, it was changed to 16 to 18, all of a sudden. That's also when women started working and sending their children to kindergarten. Okay. Det finns några tidsmarkörer vi kan göra i historien som gör att vi får rätt stora, kulturella förändringar. En är pesten, eller alltså digerdöden. Där dör väldigt många människor, så efter det så kunde man få bättre betalt som ofrälse helt enkelt. Om vi bara ska dra det enkelt. Och man började bry sig om saker som kläder och att man ville vara fin och såna grejer. Efter första världskriget så började kvinnorna jobba, för det fanns inga män kvar. De hade skjutit ihjäl på franska slätten. Så ja. Så han vill knulla barnen. Ja. Det är det han vill. Han anser att det är deras plikt. Typ. All of a sudden, the children were in the hands of the government. Everything started going downhill 100 years ago. It was like a great reset.
Hur många var det som dog under första världskriget, gubben? Mer eller mindre en ganska stor reset, ja. Jävla idiot. Nowadays we have mind control programs such as To Catch a Predator with Chris Hansen. I'm sure a lot of you have seen it. Men get caught for wanting to sleep with 15-year-old girls. Yet in Europe, the age of consent is 14 to 15 in most countries. And that's simply because even the governments here understand that no matter how... Skogsanarkisten, en generation räcker inte, men ja. Ja, han är ju inte som en sån här, vad heter de? Han är ju inte som en sån där pedofil som vet att de gör fel och du vet undviker att göra någonting. De finns ju. Vi vet att de finns. Så att det är liksom, det är inte konstigt. Han är ju aktivt alltså. Den här människan ska låsas in. Nowadays we have mind control programs such as To Catch a Predator with Chris Hansen. I'm sure a lot of you have seen it. Men get caught for wanting to sleep with 15-year-old girls. Yet in Europe, the age of consent is 14 to 15 in most countries. And that's simply because even the governments here understand that no matter how old you are as a guy, you would have to be severely mentally ill not to find a 15-year-old girl attractive. Okej. Vi kan alla redan där. Jag behöver inte berätta för alla här i chatten. Så här. Tonåringar är kåta. Så då blir det lätt. Då sätter man ett age of consent där tonåringar kan fula runt lite med varann. Det innebär inte att du som 27 ska gå till en tjej som är 15 och ligga runt. Att hon får ligga och fula runt med sin pojkvän som är 17 är inte samma sak. Det är så konstigt rationaliserande. Yet in the United States, you are seen as a monster for having a natural attraction, even though that's only 1 year away from 16, which is legal in a lot of states. It's a man-made number, and most importantly, in nature, you would never be able to tell if a girl is 15 or 16. Yet people still get prison sentences for sleeping with 15-year-old girls. But it's totally fine. För att de vet att personen är så ung. Och inte bara det. Vi vet, alltså folk under medeltiden har slagits ihjäl också för gått efter, du vet, unga människor. Liksom. Det är saker vi vet. Fan, jag har lagt snuset där. Det är saker vi vet. Så att liksom natural attraction har vi aldrig brytt oss om. Vi är en beskyddande art. Så keep using the word nature. Ja, nature kan betyda två saker. 1, ja, du kan vara attraherad till någon som är 14. 2, det kan också betyda att dess pappa slår ihjäl dig. Han bara känner en naturlig aggression mot att du går och tallar på hans dotter. Typ. Lustigt att det där aldrig ska gå båda vägarna, eller hur? Det är lustigt att de pratar om nature och det hållet för sin grej, men inte att jag sticker kniven i ansiktet på dig om du rör min dotter. If she turns 16 the next day. Absolutely ridiculous. Women in nature don't work. Yes, they may gather food or do some chores here and there, but that's about it.
men do all of the heavy work. And that's because biochemically, we actually enjoy it. You as a woman do not want to work, and you most certainly do not enjoy working out or doing any kind of sports. Hormonally, it completely goes against your biochemistry. The more you work out, the more infertile you get. You would be a million times happier Nej, having nej, a nej, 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 nej. Ja, den här mannen ska inte... Varför står han i en skog? Han ska sitta i en cell. Anledningen till att vissa liksom, kvinnliga bodybuilders blir infertila, det är oftast på grund av antingen, det är inte på grund av enbart träningen, det är oftast att de inte är nätiga. De tar ofta saker. Han har rätt att jag inte vill jobba, men jag vill inte heller jobba. Enda gången man känner att det är värt att jobba är när man gör typ, du vet, saker för sig själv. Som att typ göra det här. Eller du vet, hugga upp veden till sin öppna spis eller någonting. Det är ingen som vill gå upp klockan 7. Är du dum eller? Nej, träning blir ingen fertil av. Det där är en myt som kommer ifrån folk som inte vill erkänna att man tar saker som steroider exempelvis. Och då har de blivit sterila. De är inte nätiga helt enkelt. Så det är där det handlar om. Semantics lönar. Ja, okej. Men jag vill inte heller göra det, så det är lugnt. Jag tror det bara är mänskligt att typ vilja inte gå upp och bara vara som en katt. Varför ska vi göra mer än vad som behövs? peaceful life taking care of your children and your husband, a large amount of the time you would be pregnant, and that alone would make you want to rest, besides running the risk of a miscarriage if you would live. Science, hur ofta var folk gravida nu? Taking care of your children and your husband. Chemistry. The more you work out, the more infertile you get. You would be a million times happier having a peaceful life, taking care of your children and your husband. A large amount of the time you would be pregnant, and that alone would make you want to rest, besides running the risk of a miscarriage if you would lift anything heavy. Women always sleep around, and then they later realize that they want to have a family and a husband who is loyal. Så om vi har en snittålder på... Jag vill säga att man kommer i klimakteriet när man är 50. Nu drar jag bara en siffra. Om du most of the time ska vara gravid från det att du är 12. Ska du ha 38? Hur många barn ska du ha? Jesus. And respects them, snap out of it. Deep down, every man is going to see you as used up. Don't complain about it. Realize that you fucked up and try to make the best out of it. Let's break all of this down and take the US as an example. As a teenager, you sleep around. Already when you've had 2 to 3 partners, the likeliness of you ever being able to pair bond is close to impossible. You are not allowed to naturally marry anybody who is older than you, who may be strong enough to take care of you, but you are allowed to sleep with other teenagers who watch porn and will drop you as soon as they have used you. This is where all of these damaged girls come from. You are not even allowed to artificially marry anybody with a contract before the age of 18. This is insane and inhumane because they make it impossible for girls to have stable relationships or to create a functioning family. You may have so-called relationships that even last a few years, but all of them will break in the end because of this. Essentially, it is illegal to have a family in the United States of America. Nej. I'm not kidding. Det är det enda landet i världen där du inte har de här gränserna. Din jävla idiot.
USA är det enda landet där barngifte fortfarande är lagligt i mängder av delstater. Så jag vet inte vad han pratar om här. Han bor dessutom i London. Jag tror han kom från Island. Vi kommer till det. Det är så konstigt att ta USA som exempel. Idealisten, tack för en follow. Hazmat Girl, tack för en follow. Nujaka fick en follow från igår. Så att, tack för det. Weinberg också, jag tror inte han är här, men i alla fall. Nej, tjejer är inte trasiga för att vuxna män som den här snubben sexualiserar dem så fort de hamnar i pubertet. Nej. Givetvis inte. Och där vi kallar det här med trasiga förhållanden som man pratar om, att det absolut, vissa människor kommer råka illa ut, så det händer, men för de flesta så är det erfarenhet, så det är inte, så det går ju inte sönder för att ha en lite smutsig breakup. Alltså allting handlar ju om att lära sig att leva liv, alltså lära sig att överleva helt enkelt egentligen, men jag vill inte säga det, för då låter det som att jag stödjer den här naturens ideal och så här skit. Han har mer. This is what the new world order is all about. China is a good example of it. The age of consent is 18, and to marry anybody you have to be 20 as a woman and 22 as a man. This is basically 10 years too late and guarantees a 99% family failure rate. I assume that the age of consent will be 18 to 20. Finns inga andra problem i Kina du ser som kan vara anledningen till att familjerna faller samman och sådär, eller att saker och ting inte går så bra, eller att det inte kanske är så hög levnadsstandard överlag, att folk dör tidigt och alla barn överlever inte och sånt. Det finns inga andra anledningar till det. Det är bara att du inte får knulla barn som är problemet här. In the NWO, if there even will be any. Essentially, there won't be such a thing as a family. This is all part of the depopulation agenda. You believe that you are being oppressed as a woman, when in reality, the liberation is the oppression. Åh gud. Jag hade bara sett lite av det här innan. Det var en som skickade det till mig. Där de ville veta var man var svensk egentligen. För hans kanal heter Sverige. Men han verkar vara isländsk i alla fall. Så bor i London i alla fall. И нет конца моим слезам, текут себе под нос и падают. Det här är isländska, tror jag. Han behöver ta itu med sina problem. Det kan han göra genom att hoppa ner i ett hål. Прощай, моя любовь, прощай, моя любовь, что было, все, что было, отдаю. Ja, vi är inte klara med honom. Men jag ska visa ett annat klipp först. Jag följer en streamer som heter Merrick the Vill. Hon mötte på en liknande kille igår som hon debatterade. Merrick har varit sexarbetare, så att hon skulle då... Eller han var på henne för att hon har varit sexarbetare då, så vill hon försvara sig givetvis. Det här klippet är också helt hysteriskt för att han har typ samma ideologi som den här mannen, och det var genom det jag hittade den här jävla galningen. Jag ska se om jag hittar klippet. Helt hysteriskt var det. Ja, där är det. Så, jag ska ta bort det så ingen ser det. Så där så. Okej, är ni beredda nu? Är ni beredda?
Jag har tillstånd av Merrick personligen att använda det här klippet. Så att violence, but the vagina stretches, and this type of thing. There is such a thing as like if you're engaged in sex constantly, there's bodily damage that just comes from the sex by itself. You look like your mind's blown, but you do realize that like homosexuals a lot of the times have to wear diapers, right? It's violent, but, the vagina stretches, and this type of thing. Vart kommer homosexuella ifrån? Such a thing as like if you're engaged in sex constantly, there's bodily damage that just comes from the sex by itself. Hennes blick alltså. You look like your mind's blown, but you do realize that like homosexuals a lot of the times have to wear diapers, right? It's violent. Han måste ju ha en kuk och granit. Ja, och sen vart kommer homosexuella in där? Jag tänker att det måste vara manliga homosexuella menar då, eftersom det gäller diapers. Vet. Tar kvinnor skada av att ligga med den här mannen? Låter det vara sagt. Jag skickade det här klippet till min flickvän i morse. Och comments were made. Så kan man säga. Det är så sjukt. Och det är så sjukt att de är så öppna och stolta med det nu, helt plötsligt. Hade vi inte motat tillbaka de här nere i källaren nyss, eller? De är ute. Alltså, hur kan den här människan exempelvis ha en YouTube-kanal? Och hur kan den människan som tydligen förstör vaginor när han ligger, har han en plog av järn? I alla fall, hur kan de här människorna få ha kanaler på typ Twitch och YouTube och prata om sånt här? Det är ju livsfarligt alltså. Minimalism, my life in a backpack. Vi kan kolla på den i slutet, så kan jag gå igenom varför han kommer dö i en Fallout. För de har alltid fel grejer med sig. Ja, men det var lite det jag funderade på hans videos. Han verkar vara typ ensammast i världen. Vi ska kolla på hans hemsida sen. Han har aldrig någon med i fotorna. Så att jag tror att han bara ställer upp kameran, kör några sekunder, poserar sig och fotar, och så hittar han på att han har en massa projekt, och sen så säljer han sina hälsokurser som vi hittar här. Han gör Skype consultations for health. Det kostar 100 euro per timme. Och 200 euro för att han ska lägga till det permanent som vän. Hej Alex. Inte bara, han har 2 hemsidor där, vi ska kolla på dem.
Men han spelar också RuneScape. För klart han spelar RuneScape. Han hatar ju veganer för han äter rått kött. Jag kollade upp lite om honom och han var på någon sån här veganfestival och tuggade i sig ett grishuvud. Never forgive anybody. Det här låter som... Jag tror att mina trumhinnor blåste ut. Om man äter råkyckling. Om man äter råkyckling vet jag inte. Vi ska kolla på det. Så långt har jag inte hunnit komma än. Jag är ett öronbarn. Jag är ett öronbarn så det där. Wow. Wow. Ja, just det. Jag såg att de hade gjort jag såg den videon men jag somnade till den videon så jag såg början av den. Det var efter att jag hade hittat honom via vill igår. Så kom det upp en video på honom av Noah Samsen och Tara vad heter hon? Whatever. Så är det idag. Är det han som är getmannen? Ja. Forgiveness is fucking religious bullshit. In reality, Kan du få se det här? Kan du få se det här hårfästet, eller? nobody has ever forgiven anybody, and that's because it's not even humanly possible to forgive, seeing as it is a completely man-made belief. I get that many of you out there are in denial and believe that you did forgive people in your life, but that's because you're fucking weak and it's easier to lie to yourself. Forgiveness in general is for weak people. The truth is that the only way to get over what somebody did to you is to get revenge. That's it. There is literally no other way, which is exactly why religions brainwashed modern society to see revenge as a bad thing. This is also what you learn from cartoons as kids. Only religious morals. To be a good slave. Does this mean that you will always be miserable? Dreaming about revenge if you... Jag missade det avsnittet av He-Man där de eller av G.I. Joe där de avslutade med att man skulle vara en bra slav. I never forgive anyone. I'm not weak. I kill people, that's revenge. Men han ser lite ut som en seriemördare. Man kan ju lätt ha sett honom på Discovery som är Crime Nights. Gud. Det gör fortfarande ont i öronen alltså. Didn't get it. Yes, for most people it is like that deep down, whether you like to admit it or not. Nej. Han heter Sverige, men jag tror han är isländsk. Som bor i London. Bara så man är
helt hundra på att han inte beblandar sig med den isländska befolkningen som redan har lite problem med, med sina gener. However, if you eat your natural diet of raw meat and fat, then your nerves will be intact and you will be able to live in the moment and not think about the past, which doesn't even exist. This is the closest thing to forgiveness that there is in nature. Of course, if you will still be able to get your revenge one day, then you will do it. Essentially, never forgiving anybody is about accepting that it's impossible to forgive and forget. It's about embracing what happened to you and moving on from it, but not living in denial, telling everybody how you forgave the human and how you feel so much better now because of that. That's absolute nonsense. Pedophiles are a great example of this. As you may have heard, almost all of them have been molested as children themselves. A lot of people don't. Jag tänker att han sitter som David Sarini. Så sitter han så här i sin stol. Har en dödskalle där. Ja, det har jag. I fucking hate women. Understand why they then go on and do it to other children. It's actually very simple. They never got their revenge from the original perpetrator. They are so hurt and traumatized that all that they can think of is to go on and do it to other children. It's a never-ending cycle of pain. Does this mean that we should feel sorry for them if they molest our children? Because they are victims themselves. Hello, almost every Vi såg precis en video där du ville knulla med 12-åringar. Definiera barn för mig en gång till. Goatsy eller vad fan du kallar dig. Torpedo or not torpedo? That is the question. fucking toxic human out there is a victim. Does it mean that we should forgive them? It doesn't even mean that we should be around those people. The saying an eye for an eye has been around for ages because it's in our nature. Forget all the shit you learned from your parents, school, and the media. You want to hurt somebody the same way they hurt you because it gives you pleasure. Your natural senses sense that the one who harmed you is now also harmed. Okej, jag tänker det här med att hänvisa till naturen när det gäller hämnd. Det är bara vad jag vet primater och människor som sysslar med hämnd. Eller jag tror delfiner kanske också gör det. Jag tror det krävs en viss tankeförmåga och intelligens för att kunna tänka på hämnd som ett koncept. Precis som att kunna tänka på förlåtelse som ett koncept. Det krävs helt enkelt en form av intelligens som tillåter dig att forma en filosofisk idé och en ideologi du följer. Jag menar, för du eller menar han att springa omkring massa jävla älgar och hämnas på varandra, eller typ ekorrar, seriemördande ekorrar springer omkring, bara använder nötskal och bara skär halsen av den. Ja, elefanter kan jag också tänka mig. Det finns några djur jag kan tänka mig. Men det krävs liksom den typen av tankeförmåga. Hämnd är ingenting naturligt på det här sättet.
I och för sig, nu vill jag se en ekorre använda ett nötskal och skära halsen av en annan ekorre. Bara. Det hade varit kul. Eller inte kul. Det hade varit naturligt. Det är definitivt en social grej. Alltså det handlar ju om att etablera någon form av hierarki. När du gör sådana här grejer som hämnd eller förlåtelse. Det är därför vi har ett rättssystem idag. Så att folk inte börjar balla ur. Ekorre kommer revenge. Vi får fan passa oss för när grävlingarna kommer med så här upplockade asfaltsbitar från vägrenen. Då ligger vi illa till alltså. Då har vi gjort bort oss. Då har vi kört över fel mamma. Fan vilken sjuk värld. Om alla varelser på jorden bara sprang omkring och hämnades på varandra hela tiden. Typ så här, du kör över en grävling, åker hem, har en helt trasig bil, går och lägger dig. Och så vaknar du upp av att det knackar på rutan så här. Så kollar du ut. Så står det en jävla grävling där va. Du ska vi göra det. Jag vet inte. Jag tänker bara att om man ska dra konceptet så långt att det här är någon form av naturligt tillstånd, då blir det väl så. Då ligger det ett antal svenskar under direkt hot att bli mördade av grävlingbarn. För att du har kört över deras mamma. You killed my bastard. You uncle. Nu sa jag fel. Grävling med granatgevär. Jag tänker älgar med en dubbelmountad KSB-90. Alltså jag vet inte om de kan kontrollera, kanske med munnen, om man sätter in en sån här pinne i munnen på dem som bara biter till när de ska skjuta. Springer in i jävla älg och tar ut ett helt bostadsområde. AH och snigen. Alltså kolla här. Kommer det någon jävla hamster upp och hotar mig i köksfönstret, kommer jag ta den hamstern. Så kommer jag trycka upp en smällare i arslet på den, silvertejpa den och kasta tillbaka den till sina barn. Älgar som boxerar havet. Hello, my name is Grävlingsson. You killed my cousin's wife's cousin. Now prepare to die. Alla mina streams bara slutar i olika sätt att mörda varandra på. Det är bra. Nu ska vi behöver höra mer om hur det här naturliga samhället fungerar, om naturen får vara som den är. Känner mig lite underbeväpnad nu. Jag har ju faktiskt kört på ett rådjur en gång. Kommer den stå där någonstans? Ska höra skräckfiolerna. Vad heter den filmen? Rådjur är typiska skyttesoldat. Så jävla skitskraja som de djuren är. Det vet jag fan alltså, om de är dugliga till något annat än att bara sätta på bomber på. Fan, jag har aldrig sett något så jävla dumt som ett rådjur. Ja, jag vet, men då kommer vi bara skjuta ett skott och sen springa iväg.
Jag klarar inte dem. Ja, här jag hittar ett perfekt klipp. Rådjur kommer skjuta ett skott, kommer göra så och fula ut på vägen och bli överkörd. Och så har vi en händcykel som vi inte kan stoppa. Kan ta det så här. Jag tänker bara på Deliverance och Squeal Like a Pig. Det är så jävla bra film. Ja, det är onda får. Så jävla bra. Det finns inte en chans att ett jävla får ta sig igenom den där stöveln alltså. Det här är verkligheten han beskriver. Så jävla bra! Jag kan rekommendera den filmen. Den blir inte mindre galen än sådär, den blir värre. Suicide Drug. This releases so-called feel-good chemicals in your body. It's a natural process, and there's absolutely no better way to deal with a situation like that. If you don't get your revenge, then other chemicals will be released in your body. And you know what we call that? Trauma. När blev trauma en kemikalie? Jag trodde han skulle säga kåthet, för det hade varit lite mer roligt. Men de här klarar inte av att vara roliga, så att det får jag faktiskt avsvara. Jävlar, okej. Okay. Nej, jag kan ha fel. Ja, hämnd botar trauma, MVO alla från Vietnam. De ska byta gräs liksom. Jo, alltså nu när du säger det här är ju ett rådjurskid, och visst det är ju inte jättevast, men om du skulle liksom höga metal-låtar som intro och slutmusik och tysta rant-vid. Ja, det är väldigt typiskt också folk som är helt jävla hjärndöda. För de förstår inte. De har suttit typ i Windows Movie Maker utan timeline. Och så har de
Tacos. Jag ska se. Don't become an adult. Men vi måste ju kunna mörda folk. Eller ska vi springa omkring som barn och mörda folk? Huh. Oh yes, semen retention. Yes! Yes! Det är klart han kör med det här. People quite often ask me about semen retention. I made a video about nofap many years ago, which I will link in the description. Not ejaculating is as unnatural as anything can get. Every animal that can do it does it. Ejaculation releases Ja, endorphins. Free Appears. Jag har en jätterolig kanal som jag tänkte att vi skulle inte ögontvätta, men du vet, skratta lite åt. För det finns en ny kanal med en sån här anime-avatar som kommenterar andras videos. Men det är så dåligt gjort. Så först trodde jag att det var ett troll. Jag tänkte vi kan dyka in på den sen. The orgasm, but the ejaculation itself. This perfectly proves that it's healthy and natural for us. The fact that I have to make a video explaining to guys that ejaculating is good for you only proves how fucked up the surf is and how retarded people are. Besides that, semen retention is very obviously a depopulation. Sitter vi och hoppas på att Twitch inte är det där. Jag tar avstånd från mitt nick är Jason Engelbrekt, tack för follow. Ska se. Han har sen meetups också. Grejen är att yes, fresh chicken blood on Long Island with milk jar. Finns det en person som kallar sig för milk jar? Hey yo, fam, I'm at Einstein's house. Yeah, go away. Jag ska bara hämta en till öl. Jag kommer strax. Milkjar. Milkjar låter lite som den där glasburken med sperma och en My Little Pony-figur ifrån 4chan. Ta den bilden så går jag och hämtar en öl. Milkjar kan också vara den där kokosnöten från Reddit. Hey yo, fam, I'm at Einstein's house. Or as the real Germans would say, Einstein, of course. But the Americans don't know how to pronounce his name. That's alright, they don't know a lot of stuff. Actually, I think Einstein was probably pretty stupid, which is why he was promoted so much by the elite. Because they like to promote dumb people. It makes the even dumber people feel like they're clever, when actually the real clever people see how dumb they are. But that's just their game.
Okej. Så Einstein var dum. Försöka se. Det är mycket där. Danny, how's life here in Babylon, Long Island? She It's lives not in bad. Bayshore, so. Yeah, I one used to town live up. close by though, Yeah. but Oh yeah, it's not bad. People just get drunk, have a good time there, I guess. sounds great. And you, what do you think? Oh, I don't like it around here. It's yeah. polluted and shit. That's why you want to get out now. Yeah, and I just, I've been here my whole life. It's, Yeah, there's same. no farms around here. It's like, I'd rather be somewhere else. I agree, like something more spacious. Even upstate New York is nicer than here. It really is. It's really pretty there. All the mountains and nature. Volmer. You live Ja, jag right by vet. the water, mate. How is it waking up to this view? I mean, it's nice, honestly. Yeah, honestly, yeah. The only annoying thing is the boats sometimes, like they're loud and people like jet ski around here. It's obnoxious. Other than that, though, pretty nice. Lovely. Yeah. USA är så jävla fult. Alltså bara rent. Hur det ser ut är fult. What the fuck just happened here? Little Charlie is gone. Där! Nu har det hämnats. Någon av de andra hämnade Charlie. They killed him. Murder! Hey. What the fuck? Låter som världens sämsta true crime-podd, mord på hönsgården. Bäst ni passar er. De kanske också ska hämnas. Don't want to deal with that. It's like, I feel you, they probably can't eat it, whatever. but it's Never like, mind. yeah, you know Fuck what I it. mean? YOLO. If he was here, I would ask him, but it's like, Bye. Bye. What are you doing back in the US milk jar? I'm just butchering some chickens, Yeah. Super cool to get milk jar back to the US. We gotta go to some vegan events soon. Yeah, man. Gotta call Raoul. Yeah, definitely. I'm hungry. Skogsanarkisterna blir som Kakariko Village i Ocarina of Time. De bara börjar flyga in på dem så här. You're about to die, Nico. Oh. It knows. Yeah, I got it, man. Yeah. I'm just tying the foot, yeah. Okay. You just want to hold it, don't you? Yeah. It's like a trophy. A Yeah, trophies used to be blood and raw meat, right? Men snälla, få till knuten. Yeah, that one's fatty right there. Vad håller de på med? If it's tough, then it's good meat, though, because like any tribe, they would always eat they would always go for the tougher, older animal because the cells are more like structured together. They're stronger, so Cool. Nice. yeah, tougher meat's always better. Det här kräver hämnd från de andra hönorna. Tänker de säkert, men jag vet inte. Alltså vad fan. Alltså det är väl klart, man måste. Men hönor brukar inte vara så jävla svåra att fånga in om man inte missköter dem rent generellt då, så att de är rädda för det.
Du vet, som med nästan alla djur. Jag skruvkork på mig kanske. Ja, det är det fan. Eller? Nej. Jag tror de där hönsen har gått om själva och rädda. Ja, det verkar ju såna. Du har inte arbetskläder på det. Vad fan? That's also why the older animals are better. They're tougher, but you know everybody wants like tender meat nowadays, so it doesn't sell. So good. I feel like it will work. Yeah, just push hard, get through, like you're cutting something. Oh, you got it, you got it. Oh, no, you didn't actually. Fuck. Okej. Jag spolar förbi lite här. Mest för allas skull. What the fuck är det med den här videon? That never happens. Jag trodde ni skulle dricka blod. Ja, det verkar ju vara det de gör. Det var många fel, men varför är den här videon uppe? YouTube has never allowed me to monetize my channel. No shit! Jesus Christ, dude! Alltså jag personligen har inga problem med att se slakter av djur och sådär, men det var ju inte det videon skulle visa. De skulle ju dricka rått blod. Och det var en halv sekund av hon som so good. Psykfall. Se på doktorn som en typisk Dr. House-patient. Ja. Ja, men alltså så här. Man kan absolut skylta med det också, men det ska gärna vara lite uppmärkt kanske att det är en sån video. Jag tror de skulle dricka fresh chicken blood on Long Island with milk jar. Jag trodde inte jag skulle se misshandel av hönor. Så det var det var jag inte riktigt beredd på. Hur gammalt är det här? Det är bara 1 år gammalt. Det är inte så jävla. Jag tror det här var äldre. Eating raw organs in NYC. Har ni ingen klipp från den här festivalen när han äter i grishuvud? Ja, han är givetvis antitrans. Okej, nu kollar vi. Han har öppnat. Han har läst Nietzsche. Och missförstått Nietzsche. Tror ni att
Om du är här som mentalpatient så är de utanför skärmen. Okej, there is no hope. En dag vaknade han upp och han gick ifrån the dawn of everything. Och så hittade han Nietzsche någonstans. Bestämde sig för att missförstå Nietzsche och bli en tonårsnihilist, tror jag. Åh gud vad det där gjorde ont i. There won't be a revolution or any actual freedom because for one thing, most people don't even know that they are slaves. Most of the so-called truthers also don't get it. They still call themselves a person, even though that's just another word for a slave. Everything that the people in power want to achieve is going to happen. There will be a meat reduction and it is going to be a lot more expensive. Of course, this is done to ruin our health. A lot of people are going to get chipped and they will slowly eliminate cash. The humans will be moved from the villages to the cities so that they can also become persons. Nobody is going to do anything to stop this. In 2014, there were heavy protests in Kiev, Ukraine. But after a few months, the military came and shot them dead. This was, of course, not widely reported in the news. 2 years ago, there were also heavy protests in Hong Kong, but then the Chinese military came and stopped them. Protests are not going to help us, no matter how we organize ourselves. The only thing that we could do at this point would be mass non-compliance, but there are very few of us that are not going to comply. Är inte det en protest? Vad är skillnaden på en protest och non-compliance? Ska det vara någon skillnad på de två, eller? This is of course also not going to work. The government owns you since birth and rented you out to your parents, who are now taking care of the government's Parents? property. It's all about making you Vänta, into a så good rented you out? slave, which your parents are going to do because that's all that they know. They were also born into slavery. They made you believe that you are working and earning money for yourself, even though that's not at all what you want as a human. All of your aspirations were created by the government. This is why you always felt like your life has no meaning. The real free Du är så nära. Du är så nära. Men så jävla långt borta. Fan, läser du Nietzsche istället för Marx, för en jävla idiot. people, they not crave for safety and they do not crave for security. Those who crave for safety and security are slaves, unfortunately. Because the real free people, they do not care about this life. They care only about the honor, about the dignity, and they are always ready to die. You know, even you insult them, you slap them in the face. They will, if they are equal with you, they will challenge you to fight. Du håller ditt skallben på att ramla ut, eller? Det vore så här jobbigt om det bara... Death. They will just get their sword and they will force you to get your sword and they will just kill you or you will kill them and they don't care. Because that's the difference between the human and the slave. The slave craves for his safety and security, but not a human. The free man
craves for his dignity and for his honor, you use the word protection. The difference between a free man and a slave is that the free man doesn't need any protection. Because as long as someone goes under protection of another person, he is no longer a sovereign. At the very best case, he is a vassal. But in the Get worst to case, the he is a point. slave. The main purpose of the Han skulle säga libertarian där, jag vet det. Jag vet att det är dit vi är på väg. Jag vet att det är dit vi är på väg. Mm. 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 Oh, I am enjoying this scene. Fuck. Fan vad dåliga memes jag har. Men libertarian seems to be preservation of wealth and like body and health and life, Yes, you know. yes. So you see that the so-called libertarians, they are not looking actually for freedom. What they are looking for is the personal safety, more income, less taxes, less obligations, protection. Yeah, but why you call it freedom? It's not a freedom. It's just they are just want to be a more wealthy, free from tax. free from tax, but it's not a freedom Yeah. Free and also like because they free, remain slaves. The protests that we see now. det där gick inte skitbra. För han har ju typ en poäng. Gubben alltså. Inte han som, inte han vars skallben håller på att ramla ut. The so-called libertarian did not want tax. Snor vi en bit från Kringlan nu på PTV? Det känns som det. Nowadays are not slaves fighting for freedom. It is them fighting for slightly better slavery conditions. They may believe that they are fighting for freedom, but that's because they have never experienced it. How could they know what it is, how it feels like? A typical human is born into a so-called golden cage. It may look pretty on the outside, but it is still an open-air prison. Humans can adapt to a lot of environments and make the best out of it, but unfortunately we have adapted to a man-made environment, and that's why we are in this mess. The biggest problem is this, that you can God öl. Bavaria. Hur i helvete ska vi kunna leva i ett samhälle som inte är skapande människan när vi är människor? Ät bajs! not change someone who was born a slave and you cannot make him a human. It's impossible, absolutely impossible, especially when it comes not by his own desire. If some slave was born as a slave and he doesn't want to be slaves and that is his own decision, yes, it is possible, but that comes from inside of him. And he might He cannot be inspired by others. He cannot. The maximum what can be done, he can be inspired and used as a useful tool and then just thrown away, and his children and probably grandchildren can be educated to be humans. That is possible, but not himself. Okay. And even his children can be re-educated, providing two things.
One thing, that they are not older than 5, maximum 6 years. Because when they are over 6 years, it's too late. They already begin to acquire the slavish mentality. Number 2, that during their re-education or during their education, they have no contact with their parents. Men! Det är ju fortfarande en mänsklig institution. Ja, den där jäveln, honom borde vi bara... Alltså, jag förstår vad man säger, men vi måste gå... långt tillbaks alltså. Alltså vi har... Om vi ska vara fria, helt fria, som någon tänker, och ha ett fritt samhälle, då måste vi givetvis då först och främst gå ifrån kapitalismen, för den förslår oss allihopa givetvis. Men du kan inte överleva själv heller. Det är liksom, det kommer, oavsett vad du vill, att behöva förlita dig på andra. Så vad vi än gör så kommer det kommer finnas en hierarki. Det behöver inte vara de systemen vi har haft alls. Det behöver inte vara en hierarki. Det kan vara mer som anarkister tänker. Men det blir fortfarande ett mänskligt samhälle. Du kan ju inte komma ifrån det. Då måste du bli typ en fisk. Och det är vi ju inte. Inte jag i alla fall. Man kanske ska skära i... Nej. Because the school that teaches... Jag orkar inte lyssna på den där jävla gubben här alltså. Sisek, fuck you. Du har något bra att säga ändå, men fuck you ändå. The prison cells have been created so well that at this point the slaves are afraid to leave them. They abide to all of the man-made rules, but they have a fear of nature, which is freedom. There's a general fear of animals, bears, wolves, mosquitoes, ticks. I just said two on me. Nej! Nej, varför skulle vi vara rädda för dem? Varför skulle det finnas en sån... Varför skulle vi ha byggt det här samhället om det bara fanns björnar, vargar och grejer där ute som åt upp oss? Vad ska vi med varandra till? Undrar varför vi började bygga städer. Undrar varför vi började med det här. Jag kan ha någonting med björnar att göra, jag vet inte. Jag är så trött på det. Afraid of natural raw food. Of course the climate is also scary, especially the sun itself. Ja, Belcross, rent tekniskt sett, nu kommenterar jag bara i reaktion till den här videon. Givetvis är det så. Alltså, vi kan inte förflytta oss ut ur någon form av naturligt samspel oavsett. Vi är ju en del av naturen. Det är bara vi lever i naturen som vi lever i naturen. Jag menar, det här är ju fortfarande naturen egentligen. Naturen är inte skogen borta vid din sommarstuga. Det är liksom hela jorden. Men och det liksom är att och den här idén om att vi ska kunna bli fria utifrån det. Men vi kommer, och då är det precis som du säger, vi kommer förhålla oss till naturen, men naturen har ju också system då. Och eftersom vi är människor och är flockdjur, så det de vill egentligen, det är att vi river allting vi har gjort och så bara gör om det. Det är precis som varenda libertarianprojekt.
Det är som när de köpte den där jävla kryptofärjan och åkte iväg. Vi ska vara fria och allting. Sen kom de på att avlopp behövs. Behöver ha någon som heter soporna. Behöver ha någon som tankar båten. Mikro får ni inte ha i era kryptoköpta lägenheter som är hytterna. För det är brandfarligt. Och så här. Alltså grejen är att man återskapar bara samma skit igen om man håller på så här. Det är liksom, det är så kallat på kryptomarknaden nu. Det ska vara en decentraliserad marknad som har återuppfunnit banker. Grattis. Jävla dårar. Humans have a natural fear of the unknown, but to the slaves, nature is the unknown. Jag tror inte det är där som är... För det första... Använd inte ett Lovecraft-citat i din filosofi. För det är Lovecraft som säger att vi har natural fear of the unknown. Jag tror vi har natural fear av att dö av någonting unknown som sitter i en buske och morrar. Ja, men det viktiga är att vi först måste fixa age of consent. Det är första steget innan vi börjar med resten av rivningen av samhället. När det är klart, då jävlar. Ligger med 12-åringar och revolution. Vad är det med dig att inte kunna sätta ihop bild och ljud? Är du 12? Ja. Jag måste börja tänka innan jag säger saker. Myra visste vad den här var. Hon visste bara inte om den nya grejen med att 12-åringar. Gud. Vad vi utsätter oss på vänstern för galenskap. Alltså, jag har så svårt att det sitter som högermänniska typ och bara konsumerar sånt här material. Som att det inte är någonting överhuvudtaget. Alltså som att det är världens normalaste grej. Alltså när jag konsumerar YouTube-material, det är dels kommentarer på såna här grejer, men det är också liksom bara Moist Critical som sitter och gör något dumt i något spel. Kanske en dokumentär av någonting. Jim Sterling, eller Stephanie Sterling, förlåt. Filmrecensioner, lite deep dives i filmer kanske. Ibland lite så här, du vet, video essays som ContraPoints och såna grejer och H-Bomber Guy. Men de är ju alltid en reaktion på det här.
Så att det blir... Jag förstår inte hur du bara kan komma in på YouTube och se det här och bara, nej men det här verkar vara bra grejer. Jag menar alltså, visst att man söker någon form av confirmation bias i sakerna man ser. Eller typ alltså, jag söker mycket historiecontent också, framförallt just nu arkeologi och liksom paleontologi. Men det är liksom så här, det finns inget sinnessjukt i det, i att sitta och konsumera det. Ja, debatterbart antar jag, beroende på vem du pratar med. Men det är inte smörja. Du har inte någon som sitter och säger hur hårt du ska hålla kuken när du runkar för att du ska komma rätt. Liksom, ja, det finns sådana videos. Jag vet, vi kanske kommer in på det. Age of Consent hade varit jävligt weird Age of Empires. Varje gång jag ser Age of Consent så tänker jag bara på den där låten. Vad heter den? New Order. Jag tror inte det spelet är lagligt. Inte i Sverige för att Beatrice Ask glömde bort, eller gjorde hon inte. Man sket i att ta med uppsåt i svensk lag när det gäller såna här grejer. Så bara av misstag så kan du åka på BP. Så att, ja. Jag tror verkligen inte det spelet är lagligt då. Jag älskar, kolla här. Jag försvarar inte BP nu. Men, och inte, jag tänker inte försvara den hela manga-översättaren heller. Fuck det typ. Jag tycker bara så här. När man det är någonting jag hatar i det här landet. Där man skriver lagar som barn ibland. Vi har jättebra skrivna lagar och så kommer det en ny lag. Och det är som att någon som gått i sexan har skrivit den. Typ alla lagar som Beatrice Ask skrev, antar jag. Hon är helt bränd i huvudet. Hon är inte död. I'm normal. You're extreme. Nu ska vi se här. Någonting som är en väldigt bra beskrivning på en själv. Det är när 7 miljarder människor lever på ett sätt och du på ett helt annat sätt. Men det är de 7 miljarderna som är extrema och du är normal. Ja, precis, skogsanarkisten. Det är sådana grejer med. Det är som att det är barn som sitter där ibland och håller på. Nej, mina öron. Jag lyckas rädda mig. Okej, jag gillar Misfits mer. Det här är inte dåligt, men du vet. I don't talk about nature in my videos for fun. I do that because the only way to be happy and healthy is through nature. Jag är jävligt tveksam på om det där är riktigt skinne. På tal om att live through nature. I don't have any religious beliefs, which is why nobody else's opinion offends me about any topics.
Being religious is a sign of weakness because you need to attach yourself to something. You don't accept life for what it is and what it naturally offers you. This is why you will almost never see any Christians, vegans, Muslims, etc. that watch my videos but disagree with me on that specific religious belief, simply because it is not just a belief for them, it is what their life is based on. This is my first example of being extreme, because all religious beliefs are extreme, seeing as they are unnatural, as in, they are very far from our natural state without any man-made beliefs. I am normal without any of them. The norm of today, which was created by the elite, and that's what our society is based on, is completely and utterly. Jag ska ta på mig glasögon med vänta. Jag behöver få ont i ögonen. Men jag tror att han sa någonting på 1 minut och 39 sekunder. Vi ska lyssna igen för jag fan, ändå fick jag lock. Jag tror inte han sa någonting alls. Så det han gjorde var att om man lever naturligt, vilket du vet, så skiljer det sig från religion som är extrem. För att du inte tillber, eller du lyder inte under en gud, antar jag. Men det går att argumentera för att man kan se naturen som en gudomlig kraft då i hans synsätt på det. Eller hur? För han ser ju naturen som sin överman. Och naturens lag gäller. Och då undrar jag. Nej, ni vet redan vad jag undrar. Fuck it. Kolla nu. Kolla vidare nu. Kan folk snälla typ bara gå filosofi A? så att ni åtminstone kan få ihop era jävla vanföreställningar. För jag tänker att om man ska då... Fuck it. Vi kollar. Irrelevant. It means nothing. One of the main reasons my channel got popular is because I eat raw meat, which the... Ja, 100 000 nästan. It's because I have raw meat och har typ 4 år kvar att leva. Slaves see as an extreme diet, while at the same time they eat seeds made into sludge, which are then formed into specific forms, such as bread, cookies, and pasta. Not only is that extreme, that is actually literally insane. It's also a big mistake to call eating raw meat a diet. I'll give you some examples of actual diets. The standard American diet, which is when you are... En diet är sammansättningen av mat som du lever på. Det var det. Tänk om man kunde ha ett argument, alltså bara ett. Jag vet! Jag blir så fruktansvärt störd på att... Absolut, man skulle kunna argumentera för att pasta inte är naturligt eftersom vi har kultiverat grödor så länge som vi har gjort. Men vi har skapat dem genom naturliga processer. Så vi har inte använt magi.
Vi har inte offrat spädbarn för det. Vi har inte skapat mylingar. Vi har inte legat med trollmor. Liksom vi har ju skapat de grödor och det vi har idag, kultiverat det utifrån våra behov i några tusen år. Och om vi kan göra det, då hade naturen själv kunnat göra det. Precis som Bell Cross var inne på förut, att vi måste sluta se det som att vi går ifrån naturen så fort vi gör någonting. Alltså, de här sädeslagen vi gör pasta på är ju inte, de är inte onaturliga. De är bara kultiverade, som sagt. Men naturen själv hade kunnat göra en liknande process. Så att vi snabbar bara på den lite. Addicted to drugs. The vegan diet, which is when you slowly degenerate by only eating plant foods. The paleo diet, that's when you eat cooked unnatural meat and man-made vegetables and seeds. The primal diet, that's when you drink man-made toxic vegetable juices and eat toxic nuts made into sludge and so on. Those are all man-made diets in which you have to follow man-made rules. I don't promote any diets. I simply promote eating the way humans eat in nature. Wolves and cows are also not on a diet. They eat by instinct. Eat whatever you want, whenever you want to, as long as it is Men du kollar, vi har en ganska fin rot här. Kanske ska gräva upp den och gnaga lite. natural. This way, you will not be extreme because you will not be on a diet. Eat raw meat, drink blood, and you will be normal. Vilket jävla djur dricker blod? Vilket djur dricker blod? Ja, men han måste ta och riva de där gungorna, de är inte naturliga. The next example of being Tänk den lokatt ligger där. The human mosquito. abnormal are today's families. It is very extreme to have one or two children, as most people do nowadays, because in nature you would have around 20. The more children you have, the more normal you are. Do you even understand this? You little fucking brainwashed slaves. You are extremely extreme, very far from the norm, also known as nature. Don't get me started on people who have no children at all, because that is beyond extreme. It's a severe illness. Having sex with a condom is also extreme. People believe that I'm extreme because I don't work, as in I don't have a regular job. Yet, nobody in nature works. And no, hunting is not a job, you moron. Again, you slaves are the ones who are so far away from the norm that you start working for man-made paper with man-made symbols on it, or man-made symbols on a computer screen. You are literally working for nothing. What you do is very extreme. How about hygiene? It is normal to never brush your teeth, not even once in your life. Therefore, you are an extremist for brushing your teeth. Kan du visa upp gallerna? Säg det till min chef om du vågar. Ja, men okej. Det här är ju en väldig missuppfattning. Att människor inte skulle göra rent naglar eller tänder även
Liksom som neandertalensis eller homo erectus. Det är klart de gjorde det. Men alltså man tar ju hand om sig. Det gör man ju oavsett. En katt sitter ju och tvättar sig. Bara draw the fucking line of being a YouTuber. Det håller jag med om. Det är extremt. Där kan vi prata extremt. Står och luffar ut i skogen med oborstade tänder så ingen kan vara i närheten. Inte ens djuren kan vara i närheten. Fiskarna har fan simmat i vägar för att börja liksom... In nature don't wash their hair with shampoo or any other harmful chemicals. Generally, washing your body with soap, which 99% of the time is toxic, will only destroy your skin and the microbes that live on it. All of this is extreme behavior. And the reason humans do it, whether they are conscious of it or not, is to cover up their body's toxicity. That's why you stink. Do you fucking get it now? I am surrounded by insane and extreme people. That's it. Accept reality. Du ser faktiskt inte omgiven... Du ser faktiskt inte ut att vara omgiven av någon. Om vi ska vara helt ärliga nu. Så har jag inte sett... Det var en video. Du var omgiven av 2 personer och då nackar du hönor. Annars har jag inte sett dig omgiven av en enda människa. Och så ska vi komma ihåg att de där hönorna leder inte ett naturligt liv. Utan de leder på en mungård. Som ni onaturligt tog er till via bil. Jag vet varför han inte är omgiven. Han måste lukta fuck alltså. Rått kött och flänssås, det... Fan. Han har lite hemsidor. Jag tycker skit i att kolla. Jag måste ta en paus från hans hela videos. Han har en sida där han släpper naturligt inspelad musik, antar jag. Om flänssås ingick i hans diet så vore det minst... Ja, jag tänkte... Ja, men det är därför han inte är rädd för björnar. För inte ens de vill gå i närheten av en. De bara går ut och så bara... Holy fan! Det där har inte blåbär. Så springer de iväg. Lägger sig i det igen. Alltså jag kan inte tänka... Alltså jag är lite svårt så här. Man brukar skämta om meat sweats också. Hur luktar ditt svett egentligen? Om du bara äter rått kött. Man skulle göra ett så här parasittest på hans mage. Hans diet skulle bli bättre. Ja, jag tror det. Ja, vi är inte gjorda för att äta rått kött. Alltså, i större mängder. Det kan du bara, om du bara öppnar munnen och kollar på dina tänder så kan du se att
Gjord för ganska mixad det tror jag. Ska vi se. Han har också en hemsida som heter Life is about having fun. Jag tycker inte det låter som att han har särskilt kul. För han slaktar bara djur och äter dem. Nu ska vi se. Jag vet inte. Jag tror inte det här är inte han som är på bild, tror jag inte. Men han har en kompis då. Vänta. Meetup. Hur kan du ha den här dieten och inte stava det M-E-A-ting? Meeting. Vilket missat jävla... Jaha, är det här bilderna? Det är det ju. Ja, här kom det kom lite folk till slut. Här leker en apa. Jag pekar någon finger åt moderniteten. Bara snubbar. Jag är inte jätteförvånad. Fan vad varmt det är med lampan. Hi, I love you. Please be the father of to my children. Det finns inte en chans att han inte har skrivit det själv. I am a carnist. I will be the father of your children. Please call. Kanada. Be that as it may, because the lack of time, it may not be constantly conceivable to record the verbals by hand. German transcription archives services. Cabbage tree solutions. Okej. Därifrån. Ja, nu kommer vi till 2020. Åh nej, har han vänt om? Åh, din jävla idiot.
Let's have fun. Okej. Okay. Absolut. Let's have fun. Vad står det mer? Please come and save me. I know that you know everything and I need help now. They are turning on the 5G everywhere and I'm 18 and live in Norway. Åh nej! I have dreamt about you for a long time. Åh nej, det är massa jävla thirsty teens bara. Fuck, det funkar ju hans grejer. Helvete också. Hey bitches, I fucked all of your existing. Goatis is a coward, pussy. He did not give me his number. I am still waiting. To insult him face to face. Give me your number, Goatis. Don't be a coward shit. Vad fan har hänt här? Ska se. Nu ska vi se. Goatis, I fucked your mother. You're a coward bitch. Remember that. Ja, eller så är han osams med en jävla gruppering. Han kan ju vara osams med väldigt mycket veganer, givetvis. Han har gömt vem det är som äger själva domänen Sverige. Men jag vet ju vad han heter. Ja. Vi kollar på en video till och sen skiter vi i det för idag, tänker jag. Tycker jag att vi har gjort tillräckligt. Fast vi behöver inte se vad som händer när han äter rått kött. Det vet vi. Det är mer hans filosofiska grejer jag är sugen på. Exploring New England with milkyard. Pratar de ner ett rådjur och nackar det, eller? Vad gör de på sådana här subscriber meetups? Hopefully somebody brings some urine again this time. Yeah. Did you guys really do that? I'd probably draw the line there. It was proper vegan urine, man. Proper Water. vegan. Fruitarian. Gotta drink some fruitarian urine in your life. Oh yeah, man. It's just full of sugar. Sweet. Urinterapi är fisk. There was people doing yoga here. Really? Yeah, I've never been here. This park, it's not bad. Yeah, this guy Kevin recommended he lives. Det är dålig stil att ha en kylväska, tycker jag. Det är lite fusk. En ny typ av man. Ja, vi har alpha mail, sigma mail, så döpte jag den här till omega mail. De har inget som är naturligt. Det är... In Orlando, he said there's no people here. Saturdays, unlike all the other parts, are full. You never had any raw animal foods in general? Never. Never in my life. We'll see. I mean, some people gag on oysters. I was Just watching look your at the picture.
have you guys found any? Have you found any meat here? Like any type of organ? In Florida, in general. Anyone hook you up? Well, he shot his own boar. Tror du kakan ska anfalla dig eller vad? He has it with him also. I got some heart too. How affordable is it for you guys? Like, how much do you spend a week, do you think, on your diet? Expensive. I try and keep it like $15 a day. $15 a day? Okej. Not much. Craig bought all my food. Actually. It's pretty cheap. Yeah, like if you order from Amos Miller's farm and stuff, you'll pay like a higher price. That's a lot. Yeah. But you can get like grass-fed beef from Aldi for $5, the ground beef. So that's not bad. Well, ground beef gets boring though. Yeah, it does. Yeah, it does. For sure. It's pretty boring. Now, you would eat the Aldi's meat raw as well? Oh yeah. Okay. Yeah. So I shot this thing. Men alltså de är ju liksom... Alltså... Hela hans ideologi går ut på att äta kött och leva ett med naturen. Och så har de liksom åkt ner på typ Vättervikens camping. Har du Mita? Fan, jag förväntade mig att ni skulle ut och gå på en hike eller något. Really? Where do you go hunting around here? So I went in Arcadia. Yes, sir. Okay. There's a good old boy ranch out there. Not bad. So it's a guided. They take you out. Yeah. Help you. And then that is really good. You're gonna die. You're gonna get skin cancer and die from the ozone layer. Yeah, You can't go outside too much. Remember all that? And it's healed magically Yeah, because they all the chemtrails. pretty much all the nonsense. Yeah. All the nonsense. They're always going to turn it around and make it sound like it's a good thing. And then everyone's going to forget by the time they're going to forget it was a conspiracy theory. I think that's what's screwing up our health, man, is the immunity is going so far down in people, and it's really easy for them to do it. Block out the sun, you know? If we don't get any vitamin D above, if you live above the 35th parallel. We're light-seeing beings, yeah. Yeah, so just goes to show you that nature does punish you pretty hard, man. Hur har vi överlevt här uppe? Och sen då alltså tror de att just i chemtrails, för då är ju cancer en del av det, ja. Men alltså ja. Jag försöker få ihop det med att de använder ju saker. De använder ju lättmetall uppenbarligen som termosar. De använder ju kylboxar. Det ser ut som en eldriven kylbox dessutom. Så att det är lite sådär. Och de har ju kläder på sig som inte är naturligt sydda. De äter ju ändå processerad mat även om det är kött från en farm. Jag tror inte att alla äter kött från en farm heller. De dricker piss. And it's cumulative. It builds up over time. That's why, like, you see these people who get really hardcore into video games and they get those drapes that, like, block out the sun in their house and their room and everything. They just end up turning into zombies. Mentally ill, yeah. Yeah. That's the one thing. When I first started sun gazing, I developed an aversion for the computer. Oh, really? Yeah, I just stopped using it. Like, I was really into making beats and producing music, and then it's just when I would come up from sun gazing, usually, like, sometimes I would make music in the evening time, but I would have no motivation to do that after sun gazing. I just feel so natural to just... Jag tror att din hjärna kokar i sina egna safter och det är därför du inte klarar av att göra någonting efteråt. Gött att du mår bra dock i det. Relax in the evening and work during the day. What is that? Indian Summer. The self-titled EP. Yes, sir. Eating like this nowadays, dude. I used to cook so much back in the day, and now it's just Dude, so simple. Oh my god, I used to spend fucking hours.
You can say, oh, fuck the state, fuck the government, fuck everything. Florida! I'd be in the kitchen all fucking day, like cleaning pots and pans. Oh my god! I've gotten so many chicks when I was pregnant. Okay. It's amazing, dude. Like girls will be like, I got my I och för sig, jag kan köpa det. Florida är knappt ett ställe. fucking hear what I'm saying? Oh, I'm blocking it. I'm blocking it. Hey, goddess, you mind if I try some of that orange juice? You put an egg in it? It tastes bad. I've actually never had orange juice like this. It's fucking better. Det här är en skön kille. Känner jag ändå. You do you, bro. How do you explain like when they send up satellites, like with Tesla and stuff like that? How do you explain that? 'Cause, like, So helium brings it up, and then they would let go of some of the helium, so it goes down, and then they put more helium in, and it goes up. You gotta watch the videos where they take the semi-trucks and the balloons have to fit in like multiple semi-trucks. Just one. And they'll take them all. You gotta look into like the boring accounting stuff that like NASA has to go through. They own the entire bits of like the world's helium, and like you just gotta look into the boring shit. There's a helium shortage. Dude, they have a helium embargo. You know what an embargo is? They bought all the So helium. they have a helium embargo. It's that bad. You can't find this stuff. Like I did Well, of that. course you can. I did that shit like 4 years ago when it was all fresh and brand new. Yeah. And now to learn about it, I don't know how people learn about it because there's so much disinformation. Dude, you gotta get a Tor browser, DuckDuckGo, all mixed together. It's so bad now. It's hard to do. Dude, it's so bad. yeah, I was looking at the Mars landing, and like when they take a picture with the rover, there's like no shadow. And I'm like, okay, all right, this is a nice Nevada desert you got here. I think it's Florida! Greenland. At least America does a better job. Have you ever seen like China and stuff? Bro, their They're shit's just like stand up and clap. their shit's like Mickey Mouse. You can tell it's fake. Yeah. Dude, go raw, man. No, I want you, but it's like Wasn't the age at all. Really? yeah, dude, you look like There's a camera. fuck you. Åh nej, nu kunde nu kunde de inte böga. De är homofober också, för helvete. Sorry. I don't think any amount of sun gazing can fix what the fuck I got going on. I really think it could, though. You think so? I think it could, yeah. Here, I think look it's through possible. mine just so you can see how See if they're as like bad the as me. extent of I'm really bad, dude. Yeah, you can. I actually did. Actually, like, it's not too much off from mine. Really? Yeah. Damn. Det skulle vara så kul att träffa en bara... Anything on like, I've heard him talk like a few things on getting rid of vaccines and getting rid of, like he's talked one time we're saying it's going to be basically impossible to get rid of it, and then I feel like I've heard him other times saying you just got to keep constant raw fat. Jag ska leta upp lite ögontvätt. Of course, yeah. I ate a little bit and I put it on. Yeah, on your skin. Dude, Yeah. I It's still there, dude. Yeah. Like it will stay there. Like, look at mine. Right. It will stay there all day. So you buy that, right? Amos Miller Farm. Amos too? It's $5. Bro. Damn, those Amish, bro. That is our goal, right? Yeah. Oh. Get back. Go hard. That was great. Great hustle. Oh, that was fun. Alright, vi avslutar idag med något roligt istället. Och eftersom vi såg lite utav Black Sheep. The love of God. Så avslutar vi med det också, tycker jag. Så det här är Kill Count. Den är på 4 minuter. Det är Death Central som har satt ihop där. Så det ska vara alla dödsfall i filmen. Och såklart, vill ni inte ha spoilers så bounce. Så kan vi säga.
Ja, nice. Vänta, jag måste flytta kameran. De har ju... fuck you. De har ju en counter för humans och en för sheeps. Så det måste vi ta tillvara på. Yes! Det här är scenen vi såg förut dock. Men ja. Fy fan vilken bra film, jag rekommenderar den verkligen. Åh nej! Lammet! Ja, de har säkert körkort. Det är så jävla bra film alltså. Och just det, var får det ut? The Worship. Fy fan vad det dör folk och får. För fan vad jag älskar skräckfilm alltså. Wedding Crashers. Alltså, fatta bli bodyed av ett jävla får. Ja just det, jag har för mig att när fåren biter människor, vissa av dem blir weresheeps. Fan, länge sedan jag såg den nu. Den liksom avslutas lite som... det blir som en fårvariant av The Howling. Man. 67 kills! En köttig jävla rulle här alltså. Det är fan. Jag rekommenderar den. Nu har ni i och för sig sett alla kills. Men jag rekommenderar den ändå. Den är kul som fan. En utav få
Det är den, Tusk och Boar som jag tycker är rätt bra comedy creature features. Så ni borde se den. I övrigt så tack för att ni kom förbi idag och kollade på en totalt galen människa. Vi kanske hörs i veckan eller början nästa vecka. Det beror på. Jag ska till min flickvän imorgon så att vi får se. Annars imorgon käbbel på både PTV och Miranosaurus. Jag kommer länka upp dem. Vi ska kolla om det finns någon raida. Ska jag göra också. Det är väl PTV som vi får raida antar jag. Jajamän, det gör vi. Vi raidar inte Jace, det är roligare. Idag får hon en raid. Och så hörs vi.